hemligheten varför det kommer så mycket folk hit är just det unika och överraskande. Sonics är sin första Sverigekonsert. De har aldrig spelat här. De slutade spela för liksom 30-40 år sedan, höll sig. Att Silverbullet kommer tillbaka, att Bror Daniel avslutar sin karriär här, att Lil Kim som aldrig spelar i Sverige kommer hit. Så att överraskningen har dugat oerhört tätt. Jag har sagt det tidigare och jag säger det igen. The Way Out West är The Way Out West. Och jag kan jag fick gåshud när jag såg Silverbullet spela igen. Det var länge sedan sist. Jag spelade en ny sång och all den där energin, den där gnistan, det här magiska här och nu, det som är hela förutsättningen för deras existens, att det fanns där. Det var fantastiskt.